Tisdag morgon i New York. Gårdagen var kanske den mest hektiga vi har sett hittills. Stormakterna kom ut. Indien ville klippa bort flera viktiga paragrafer i avtalet. Ryssland och Kina sa att de tycker vi har gjort tillräckligt. Vi ska inte göra mera. Vi ska inte försöka göra sånt som är omöjligt. USA sa att vi har nu redan ett mycket bättre avtal än vad vi hade förra sommaren. Vi ska inte försöka få med sånt som inte alla stater vill ha med. Sen såg vi också andra vägen. EU med Finland, Sverige och Danmark som en del av det utlåtande. Det var 102 stater som sa att vi behöver ett mycket bättre avtal. Så vi kommer att jobba ännu mycket hårdare den här veckan. Vi hörde några länder som Tyskland och Finland lägga fram mycket viktiga förslag. Sverige kom med ett mycket konstruktivt förslag. Det är nu fighten förs. Den sista avtalstexten kommer att komma imorgon kväll. Vi har kanske idag, imorgon förmiddag, tid att ännu jobba rummet och ännu få till stånd någonting. Det här är en process som har pågått i 20 år och nu är vi på slutrakan. Amnestys delegation här i New York jobbar så hårt vi kan för att ännu få till stånd förbättringar. Det avtal vi har på bordet är inte ett dåligt avtal. Det är någonting som vi skulle kunna säga att det duger, men vi vill göra det ännu bättre. Det kräver världen av oss och det kommer vi att göra. Det här är Frank Johansson för Amnesty i New York.